Åh nej! Ah! Åh nej. Kom igen, det är så svår! Nej! Men det är så svår! Åh, det går inte att dodgea den där! Hej hej allihopa och välkommen till slutet på True Pacifist i Undertale. Det är jag som heter Danne och Flowey tog just alla monstersjälar för sig själv. Och det kan, jag tror inte det blir läskigt där, jag tror bara att han är galen. Och han säger, äntligen. Jag var så trött att vara en blomma. Hej! Danne, är du där? Det är jag, din bästa vän. Bam! Asriel, Dreamer, oh my lord. Nu är det strid. This is the end. Asriel, Dreamer. Hope. Du höll hårt vid ditt hopp. Och du fick mindre skada nästa tur. Oh Jesus. Det här är... Inte Taurus attack. Du tog bara ett skada, nice. This is the end. Dream, jag drömmer. Du drömde om varför du var här nu. Du kan känna ditt inventory blir mindre och mindre. What? Oh snap! Oh snap! Oh snap, Rooney! Så ja. Oh, han bryter shocker breaker. All right, Asriel, kolla vad coolt. Vi hoppas igen. Damage reduced. Du vet, jag bryr mig inte om att förstöra den här världen längre. Nej. Oh snap! Jag var inte beredd på det där. Han kallas Chaos Saber, okej. Vi drömmer. Vi fyller upp i det drömmar. Efter jag besegrar dig och tar över hela timelinen så kommer jag resetta alltihopa. Åh nej, what? Au! Nej! Wow! Okej, vi drömmer igen. Vi fyller upp dina drömmar. Och all din progress, alla minnen. Jag kommer ta tillbaka allt till noll. Nej. Det gick bra. Ditt items fyller upp med drömmar. Vi kan göra allting en gång till. Åh nej. Gissa säga. Woohoo! Yeah! Snap! Okej, vad har drömmen... Last dream, jag fick ett item. Genom Determination fyller vi drömmarna HP maxed out. Okej. Cool items. Oh snap! Okej. Gissa, så det var crazy. Dream. I dream. Dröm en till dröm. Och när du flor mot mig igen. Jag vägrar. Nej. Hör du? Jag kommer inte flor åt dig. Alls. Oh snap. Okej, det är lugnt. Dream. Du drömmer igen. Och igen och igen och igen. Oh snap. What? Dog jag? What? Nej! Det refused. Det fick ihop sig igen. Okej. Dröm en dröm! Du drömmer och allt blir bättre. Ja! Oh Jesus. Wow, snap! Okej, det gick bra. Okej, vi drömmer igen. Dude, den där är svår alltså. Det här är lättare, den här gillar jag. Okej, det är lugnt. Det är lugnt. Okej, vi har det. Oh, snap, Rooney. Ow! Okej, vi måste heala. Jag vill använda Snowman Piece. Yay, hop maxed out. Okej. Nej, men vad tusan, den där är jättesvår att dodge. Jag fattar inte den. Åh, gud, hur ska jag klara det här? Hope, jag hoppas. Håll upp med drömmar. Det är bra faktiskt att göra för att få mindre damage på den där. Kanske ska jag göra det.
Okej. Åh nej. Åh nej. Wow! Jisses, det där var crazy. Drömmen är den. Benny! Okej, jag är redo. Hör du, kom an. Kom an, du och jag. Du mot mig. Åh nej. Au! Au! Jisses! Åh, oh, snap. Åh, oh, snap. Okej. Chips, tack. Åh, oh, vad gott. Okej, all right. Åh, oh, snap. Wow, det gick bra, det gick bra. Okej, nu är jag redo, nu är jag redo. Okej, nu kör vi igen. Vi drömmer igen. Dreams, det fyller dina drömmar. Igen och igen, och igen och igen. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej, vad tusan! Wow! Okej. Jag äter chips. Nom, nom, nom! Okej, bara för att du vill ha en lyckligt slut. Ja, det vill jag. Jag kommer få det. Åh, oh, nej. Vi ska få det lyckliga slutet, så är det bara. Jag vägrar avsluta med det andra slutet. Vi ska ha ett lyckligt slut. Sån är jag. Okej, vi måste fylla upp i drömmar. Last dream. Nam. Fylla upp i drömmarna. Vi fick full poppe. Bara för att du älskar dina vänner. Ja. Åh, Jesus. Okej. Okej. Nej, det är lugnt. Oh, snap. Det gick bra, det gick bra. Okej. Då gör vi dream. Fylla upp dreams. Bra, bra. Varför du aldrig ger upp? Det är för jag stay determined, all right? Åh nej! Ah! Åh nej. Kom igen, det är så svår! Nej! Men det är så svår! Åh, det går inte att dodga den där. Åh nej, ah! Jag bytte kontroller nu, jag hoppas det ska gå bättre. Men jag vet inte tusen det gör det. Oh my god, det går inte. Det går inte, den är så snabb. Jag säger. Au! Det gick lugnt, det gick bra. Chaos Slicer, vet inte vilket, jag får kolla vad de heter de här. Nu drar jag upp här. Tackar, full toppe. Du. Okej, den här Slicer, den är bra, den gäller mig. Au, okej, my bad. Au, vad gör jag? Okej, dumt. Och kissa, så jag måste gilla mig själv. Last stream, tack så mycket. Åh, oh, snap. Nej. Nej, låt mig vara i fred. Och så kom det bara så. Alltså gud. Och så kom de där från ingenstans också. Vad tusan. Okej, hope. Jag ska bara ha hope. Hope and dreams. Okej, jag är redo. Jag är så redo. Åh, det är nytt. Nej, det är inte nytt. Det är stjärnan igen. Kom an. Och visa allt du kan. Okej, Chaos Slicer, men den är lugn, den kan vi. Så vi gör Dream. Come on, visa att du kan. Okej. Vänster, höger, vänster. Elände. Ah, tusen, jag måste ju heala mig nu. Last Dream, okej, okay. Det var bra om jag får mindre, om det är. Ah, kom igen. Åh, Jesus. Nej. No! Ah! Okej, okay, my bad. Jag blev det i alla fall. Last dream. Din dröm blev sann. Visst är det smakade gott, din determination. Kraft som fyller dig att komma så här långt. Det kommer att vara det du faller för. Jag vägrar. All right. Woo, snap. Jag klarar mig. Hypergoner. Jag tror att det är den som vi vill göra hope, okej? Okay? Holding on, damage reduced. Nu slutar vi det här. Nu ska jag förstöra tidslinjen för evigt. What? Okej. Nej. Oh, snap. Okej, okay. Oh nej. Determination! Jag vägrar! Wow! Även efter den attacken så du fortfarande står i min väg. Wow, du är verkligen något speciellt. Men bli inte nu för modig nu. Ända till dess har du bara en fraktion av min riktiga styrka. Nu ska jag se hur bra din determination är mot den här. Hello? Oh, snap! Blocks the way. Jag får inte göra något annat. Okej, struggle. Jag kan inte göra någonting, okej. Okay. Se min riktiga styrka. Oh, snap. Wow.
Men jag hade ju bara ett HP! Kom igen! Jag får inte göra det, jag måste ju bara struggle. Okej, okay. Nu har jag bygger mer liv i alla fall. Varje gång du dör så kommer du vara kvar i den här världen och försvinna lite mer. Varje gång du dör kommer dina vänner glömma bort dig lite mer. Och ditt liv här kommer stanna och ingen kommer någonsin komma ihåg dig. Haha! Oh, snap! Ah, kom igen! Nej, det här gör en struggle! Och ändå så håller du kvar dig. Ja, det är lugnt. Bara om några stunder kvar kommer du glömma bort allting själv. Och den attityden kommer vara kvar i ditt nästa liv. Nej! Nej! Struggle, jag vägrar. Jag vägrar. Så. Hela världen håller på att förstöra. Struggle! Du är fortfarande kvar! Ja, kom igen nu. Visa nu vad din determination är bra för. Oh, snap! Jag tror att vi egentligen är typ odödliga den här stunden. Vi kan inte göra någonting, men vi får komma tillbaka samma stund i alla fall. Du kan inte röra dig och ingenting hände. Men du fortsätter ändå. Och du försöker få upp till din save file, men ingenting händer. Och du försöker igen nå din save file, men ingenting händer. Och det verkar som att spara inte gör någonting längre. Men, kanske, med lite kraft som du har kvar, så kan du spara någonting annat. Save! Ja, jag sparar en annan. Jag savar Undyne. Yes! Determination! Känner ni det? Du kallar efter dina vänner. De är där inne någonstans. Visst är de det? Med djupet av Azrael's själ så är det något som resonerar. En själ kommer fram. Act! Fake it, smile, clash, recipe. Du frågar om ett gammalt recept som hon vet hur hon lagar mat. Hon kommer inte ihåg varför, men hon känner något hon vill lära sig. Alla människor ska dö! Oh, Jesus. Just det. Clash. Du slår mot det gamla själ med all din styrka. Du känner något med en sorts fighting spirit. Och det känns väldigt halvhjärt på något sätt. Du är den riktiga fienden. Nej. Oh, snap. Ska man möta alla de här igen? Yes. Okej, fake hit. Du slår allt lite lätt bara. Det är något som du kommer ihåg när du strider. Det kommer allt minnen tillbaka. Jaså, det är människa. Människor är okej ändå. Du känner någon styrka som kommer resonera inuti i Azrael. Papyrus! Du känner efter något annat som resonerar. Du kan rädda honom! Yes! Lost soul. Pussel. Du frågar om den har ett pussel. Han känner inte varför, men det är någonting som han verkligen vill hjälpa dig med. Vi måste fånga människan! Jag är inte uppe där. Jag glömde bort. Okej, nej. Stå still. Nej, jag glömde bort hur man gjorde det här. Ta nu. Okej, recept. Okej, du frågar om han kan laga någonting. Han försöker komma ihåg, han försöker hålla bort sin glädje. Men det är människa, ska det! Nej, okej. Upp. Nej. Tusan. Okej, okay, lost soul. Joke. Det är skämt om skelett. Det ser ut som att han hatar det. Men den andra själen typ verkar tycka om det. Du ser dem aldrig. Nej. Okej. Okay. Okay, jag ska göra skämt för den andra. Look, joke. Du skämtar med ett pann om skelett. Och alla minnen kommer tillbaka. Nej, du är min vän! Ja, där var jag, det var där. Jag höjer på dig, grabben. Jo, det blir bra. Vi kör bara. Save. Elfis. I djupet av Azrael's Shawl sänder du någonting annat. Nerd out. Ja, fråga vad favoritfigur är i tv. Ja, figurer. Du hatar mig, eller hur? Nej. Nej, fick jag upp här nu? Jesus. Nej, encourage. Du berättar den här lossna för personen att du kommer hålla den bakom den så rygg vad den vänder. Och det känns som väldigt hamburgert hjärta. Det känns som du ljuger. Nej. Snap. Okej, quiz. Det är bara quizfrågor. Helt plötsligt kommer alla minnen tillbaka. Nej, det är inte sant. Min vän gillar mig. Så jag gillar dig också. Jag vill jobba att byta röster till. Okej, Toriel och Asgore. Är det två stycken tror jag? De resonerar själarna. Lost själ. Du kramar en själ. Du kramar den. Du kommer se att du vill alltid släppa henne igen. Det är någonting familjärt med henne. Det är för ditt eget bästa. Förlåt mig för det här. Nej. Hör du? Tur att du har dubbelattacka. För då hade jag varit körd direkt alltså. Okej. Okay. Den andra själen. Mercy. Okej, du kommer inte skada honom. Oavsett vad som händer. Någonting med här är väldigt familjärt med honom.
Ingen kommer lämna igen. Det är mitt jobb. Nej. Nej. Det är inte ditt jobb. Ditt jobb är att bli vän med alla, Askor. Jag ska visa alla. Okej, hugg. Vi kramar honom också. Det ser ut som att aggression sakta försvinner. Åh, nej. Åh, snap. Åh, snap. Pokémon, snap. Hjälp. Så, okej. Preferenser, mercy. Mercy. Vi vet inte sånt med oss där. Hoppas kommer alla minnen tillbaka. Yes, öde på dig. Du är framtiden. Bra, bra. Okej, rädda någon annan. Helt plötsligt, så när dina vänner kommer ihåg dig, så är något annat som resonerar in i själen. Starkare och starkare. Det är någonting som fortfarande finns en person som kanske ska räddas. Men vem? Vem är det? Plötsligt så kommer du fram till. Du kallar dens namn. Vad är det du gör egentligen? Vem tror ni det är? Det är så fint! Det är så fint! Åh, nej! Börja inte gråta, börja inte gråta. Okej. Asriel. Det är så fint. Ja, då blev det människa. Det är så fint. Du känner dina vänner själv resonera inne i Asriel. Asriel Dreamer. Vad är det du gjorde för någonting? Vad är det här för känsla? Vad är det som händer med mig? Nej, jag behöver inte någon. Jesus. Sluta, bort från mig. Hör du mig? Jag kommer att slita sönder dig i tu. Nej, jag vägrar, Asriel. Jag ska rädda dig, min son. Danne, vet du varför jag gör det här? Varför jag slåss och varför jag fortfarande har kvar dig? Du håller sig bort och skadar mig så fint. Varför jag gör det här egentligen? Det är för att du är speciell, Danne. Det är du den enda som förstår mig. Du är den enda som någonsin vill ha kul och leka med mig längre. Nej, det är inte bara därför. Jag gör det här för att jag bryr mig om dig, Danne. Jag bryr mig mer om dig än någon annan. Jag är inte redo för att det här ska sluta. Jag är inte redo för att du ska lämna mig. Jag är inte redo att säga farväl till någon som dig igen. Så snälla, sluta. Sluta göra det här. Och bara låt mig vinna. Sluta! Sluta! 0,01. Danne. Jag är så ensam, Danne. Jag är så rädd, Danne. Danne. Danne, jag. Jag. Jag är så rädd. Jag är så ledsen, Danne. Jag var alltid lite crybaby, lite gråtis. Visst var jag det, Danne? Du vet, eller jag vet ju hur det är, men du är egentligen inte Danne. Du är inte det, eller hur? Danne har varit borta sedan länge. Vad är ditt namn? Frisk? Ja, det är ett fint namn. Frisk är det, för de som inte vet det, så är det True Pacifist namnet. Så Danne, de snackade om den fallen människan tidigare. Och det är liksom bara någon som vet trott. Det här är Frisk. Ingen har egentligen frågat, alla bara antaget. Det är så fint. Frisk! Jag har inte känt så här på väldigt länge. Som en blomma så hade jag ingen själ. Jag hade inte möjligheten att älska andra människor. Men med alla andras själar inne i mig så kom inte bara min egen person tillbaka. Känsla tillbaka. Men jag kunde också känna alla andra människor, alla andra monsters själar.
Och de alla brydde så mycket om varandra. Och de brydde sig jättemycket om dig också, Frisk. Jag önskar att jag kunde berätta för dig hur alla andra kände om dig. Papyrus, Sans, Undyne, Alphys, Toriel. Monster konstiga. Även om de knappt kände dig så känns det som att de redan älskade dig. Frisk. Jag förstår om du inte kan förlåta mig. Jag förstår om du hatar mig. Jag agerade så konstigt och horribelt. Och jag sårar dig. Jag sårar så många människor. Vänner och familjer och de som bara stod vid sidan av. Det finns ingen anledning för det. Det finns ingen anledning för att jag har gjort det jag har gjort. Forgive. Va? Frisk! Lägg av nu! Du kommer få mig börja gråta igen. Även om du förlåter mig så kan inte jag ha de här skällarna i mig. Det minsta jag kan göra är att skicka tillbaka dem. Men först så finns det någonting som jag måste göra. Och just nu så kan jag känna allas hjärtar som de, alla andra hjärtan, de producerar som ett. Och alla brinner med samma vilja. Allas vilja så är fylld med determination. Det är dags för monster att äntligen kunna gå fria. Barriären blev förstörd. Frisk. Jag måste gå nu. Utan kraften av alla andras själar så kan jag inte hålla den här formen. Om ett litet tag så kommer jag bli en blomma igen. Och jag kommer inte vara mig själv längre. Jag kommer att sluta att kunna känna kärlek igen. Så Frisk, det är nog bäst om du bara glömmer bort mig, okej? Gå iväg med folket som älskar dig. Comfort him. Jag vill inte släppa dig. Frisk. Du kommer göra ett jättebra jobb, okej? Okay? Vad du än gör. Alla kommer vara där för dig, okej? Okay? Ja, min tid håller på att ta slut. Farväl. Ja, så fint. Och så sorgligt. Och förresten, Frisk. Ta hand om mamma och pappa för mig, okej? Okay? Oh my god. Oh my god. Frisk. Det här är bara en dålig dröm. Snälla, vakna. Yay! Åh, du har vaknat. Tack gode gud. Vi var alla så oroliga. Vi trodde du var borta för evigt. Ja, precis. Ännu längre hade jag blivit helt galen. Du måste berätta tidigare när du bestämmer för att sussa lite grann. Ja, du fick Papyrus att gråta som en liten spädbarn. Va? Jag grät inte alls. Jag gråter inte överhuvudtaget. Jag fick någonting i mitt öga bara. Vad fick du för någonting? Tårar! Nu. Det är en väldigt viktig bit att Frisk mår bra. Ja, här Frisk. Varför dricker inte lite te kanske? Det kommer få dig att må mycket bättre. Kanske vi ger lite space först. Jag måste vara väldigt utarbetad nu.
nog om det, men jag ska säker på det. Fisk. Jag kommer inte ihåg riktigt vad som hände, men det var en blomma och sen så blev allting vitt. Men nu börjar den borta. Är du redo? Ska gå upp ytan. Det ser ut som dörren till öst leder oss dit nu. Men före det så kanske du vill gå på en liten promenad. Se farväl till dina underbara vänner. Du gör precis som du vill. Vi väntar på det här i alla fall. Ja, det är så fint. Men hörni, vi går ut. Vi går ut. Hörni, följ med mig. Spara. The end. Wow, wow. Yeah. Vill du gå därifrån så kommer ett äventyr verkligen vara slut. Dina vänner kommer att följa med ut ur underjorden. Don't leave, I'm ready. Nu går vi. Med vännerna. Oh snap! Oh. Yeah! Kolla, så ser de solen första gången. Vet du hur mäktigt det måste vara för de här monstren? Oh. Visst är det vackert allihopa? Wow, det är mycket bättre än på TV. Mycket bättre. Bättre än någonsin hade kunnat tänka mig. Frisk. Lever du verkligen med det här? Ljuset som är så fint och luften som är så fräsch. Jag känner verkligen med liv. Hej, Sans! Vad är den stora bollen egentligen? Vi kallar det för solen, min vän. Wow, det är solen. Wow! Jag kan verkligen tro... Jag aldrig ens tror jag kan träffa solen. Ja, jag kan stå här och titta... För timmar efter timmar. Ja, det är verkligen vackert, visst är det. Men vi borde verkligen tänka på vad som kommer härnäst. Ja, oh, just det. Allihopa. Det här är början på en ljus framtid. En era av fred mellan människor och monster. Frisk. Jag har någonting att fråga. Vill du vara vår ambassadör till människorna? Vill du vara ambassadör? Ja, men det vill jag. Ja, Frisk kommer vara den bästa ambassadören. Och jag, den stora Papyrus, kommer vara den bästa maskoten. Jag kommer gå omkring och hitta massa goda människor med bra första intryck. Jaha! Någon måste syns att han inte bara är massproblem, va? Vi ses sen, hörni. Det går fel håll, Sans. Wow, måste jag kan göra allting. Papyrus, vänta! Undyne, vänta upp på mig också. Ah. Oops. Borde jag göra någonting? Ja, vi måste gå. Ja, Toriel. Tills som alla verkligen hade väldigt bråttom att ta sig iväg. Frisk. Du kom från den här världen, eller hur? Så du måste ha någonstans att gå tillbaka till, eller hur? Vad vill du göra nu? Jag vill stanna med er, ska jag säga. Va? Frisk? Du är verkligen ett roligt barn. Om du hade sagt det tidigare så hade inget av det här någonsin hänt. Det är väldigt bra att det tog så lång tid på dig. Att ändra vad du tänkte. Ja, jag antar att vi ser ingen annanstans att gå. Jag gör mitt bästa att ta hand om dig, för så länge som du behöver det. Okej. Okay. Ja, nu går vi. Kom nu. Alla väntar på oss. Åh, så fint. Åh, så härligt. True pacifist ending. Yay! Awesome sauce. Hörrni, gisses vilket spel, va? Och vi lyckades ta oss igenom hela True Pacifist som en chef. Nu är det här Norsic som inte är gul. Och jag tror att det är för man ska kunna, du vet. De är gula om man gjort Mercy på dem egentligen. Och de har fått, de blir vän med dem, tror jag. Men jag tror inte det spelar som ingen roll för det här slutet. För det är bara det här man vill ha tag på. Och det är för det är så coolt. Det är så sjukt kul. Här slutar ju det här spelet. Det finns ju... Yay, kolla vi sett. Ja, jag åker bil. Det var jätteroligt att pröva. Jag är nu en hjälte. Jättekul att åka en liten motorcykel också. En trehjulingen. Det är jättebra. Det finns ju ett fangame på det här spelet. Som utspelar sig efter den här True Pacifist ending. Och det var några som pratade med mig om att de tyckte jag skulle köra det. Och jag säger, varför inte?
Jag kan pröva det. Och det sen är också annars vi ska köra Genocide. Jag är inte jättesugen på att köra det. Kanske. Alltså det är jättesvårt, för då ska man döda alla. Och då ska man göra det väldigt länge, alla områden ska man döda visst många, och det är ett väldigt jobb att göra det. Och sen är det vissa gubbar som jag har hört, men jag aldrig kört själv, ska vara fruktansvärt svåra strider. Det är klart, om folk verkligen vill det, så lämna en like här nere och skriv det i kommentarerna. Och sen så får vi se om vi bygger upp det. Och ni känner där, hej, jag är i vatten nu, äntligen i havet då. Åh, så sitter de på hos där, Elfis och Undyne. Åh, jag måste ta klart på de F-texterna, vad mysigt. Det är nu. Så slå sönder grejer. Det är så mysigt spel. Men jag tror att själva Still Flexing, yes. Själva spelet, det här fanmade-spelet är... det är inte så långt, tror jag. Det är bara ett demo ute, det är som inte klart. Men jag tänker att vi ska kunna pröva spela det. Om jag gör det kanske... nästan direkt efter det här, jag vet inte. Jag lär kunna börja med det ganska tidigt i alla fall, det blir spännande. Yay! Metaton! Av Toby. Åh, mysigt att se det här. Hej älsklingar, kolla mina ben! Med de här benen kan man gå i flera timmar. Yeah! Baby! Åh, så mysigt. Det är så bra. Det är så här man ska göra det för texter, då blir man taggad och ser klart också. Thunderplane, det var den konstigaste figuren. Finally confesses, what? I don't. Space Heater, det är så vad de gör efteråt alltså. Bakeri, världens största brinnande candle in... Okej, ljus i världens största tårta. Use your imagination. Okej. Okay. Yes! Final Frogget. Fighting for the future, searching for the life's meanings. Glasses Seller. Klart de gör det, de lever och akkumulerar sig i mänskliga världen. Deserves a nap, magician. Kolla. Amiel Gamers. Ja, monstren är slutet, ja. Living with their families. Aww, vad fint. Att de gör det i alla fall. Och så vill vi se om det kommer något här slutet. Åh, kolla Asgore! Klippa en skeletthuvud. Monster Kid Magnolia Porter gjort den. Kolla på den, vad roligt. Aww, det är en skola! Det blev en skola, precis. Toriel, monsterskolan. Aww, mysigt. Allt är så mysigt. Hela spelet är bara mys alltså. Yeah! Det är sån hjärtan som molnar uppe i himlen. Du, du, du. Ah. Oh, yay! The end! Jag gör ett hjärta. Toby Fox säger. Det här var ju bara ett indie-spel liksom. Oh! Nej men! Trodde du verkligen det var över? Jag menar, vi har ju inte gjort special thanks än. Vi måste göra special tack. Och nu är det dags för att sluta i slutet. Special tack! Yeah! Okej. Special thanks! Yay, HP Wenlit. Kom igen allihopa. Wenlit. Yeah boy. Yeah boy. Hör ni, special thanks till skapade spelet. Jag är med. Yeah, snap. Jag är med. Yay. Oh yeah. Svårt att hänga med på alla special thanks här, man. Yeah, snap. Så ja. Åh, så många. Så mycket folk som är med på det här. Det är så sjukt. Så sjukt bra. Åh, älskar det här. Det är så bra gjort. Okej. Kan man utan att träffa någon? Ja. Just det, ja. Det är svårt att läsa alla de här, men kul att man har mer med slutet ändå. Awesome sauce, yeah! Kolla ännu mer. Jag kommer att titta igenom hela förut, jag tänker inte avsluta. Det ska vara hela sluttexten här, mina vänner. Annie Freeman, där ser man Matt. Oh snap, yes! Kator. Dan, det är jag det. Danne. Kom mot mig, så stilla. Oh snap, oh snap. Åh, oh, det är ett jättespel alltså, egentligen. Man tänker på hur många personer som varit med här.
Det är helt absurt när man tänker på det. Man tror att Bart är Toby Fox. Men, och typ Tem och några artister sådär. Men gisses, det är så många människor med i det här jobbet. Puh, att göra spel alltså, det är ett riktigt jättejobb. Åh, snap! Sådär ja. Yay! Touched credits. Vad betyder det? Tack till vänner och familjer som supportat oss under Undertale Team. Tack för mycket till er spelaren, botten av hjärtat. Tack för det så vi här hade det här varit. Utan er hade det varit omöjligt. God natt. Där stannar den. Där blir den. Underbart. Kan jag bara säga Undertale nu någonting? Nej! Hallå? Va? Åh, gå in med lite, lite pie. Butterscotch. Cinnamon. Pie. Ja. Kan vi gå upp? Ba-ba-da-da-da. Nope. Okej. Perfekt. I mun då. Ja. Avsluta med en sån fin grej. Nu blev det slut. Så, Undertale. Perfekt. Åh, vilket fint slut. Man blir så glad i hjärtat. Som sagt, jag är sugen på att köra det fanmade-spelet. Jag har ingen aning om det är bra. Jag har ingen aning hur långt det är. Men det är många som följer det på Game Yacht i alla fall. Och det är gratis, så varför inte? Jag tänkte att jag skulle pröva det. Skriv om ni är taggade där nere. Och skriv om ni verkligen vill göra Genocide. Det är ett riktigt jättejobb. Och jag är inte jättesugen på att lägga ner det. När det kommer så många andra coola spel snart. Men klart jag ska inte se emot alltihop i alla fall. Men hörni, här avslutar vi det här spelet. Och den här spelserien för True Pacifist Run. Tack så mycket för att ni tittat nästa gång. Det är jag som är Danne. Och hejdå!